kan väl göra. Det var så att eftersom vi hade liksom att träna fotboll varje dag med den belastningen, så där valde vi att prioritera bort en dag att då göra någonting annat, och då åkte vi iväg ut i skärgården och hade teamaktivitet. Att man umgås under andra former, det är väldigt bra, utan att det behöver vara så avancerat. Sen blev det väldigt avancerat för vissa spelare, för en grej de skulle göra var att laga mat, men innan de skulle laga maten så skulle de montera ihop en vanlig sån här grill. Alltså, ja, en grill kan man säga. Och det gick väl så där, kan vi sammanfatta det med. Filip Hellander gav väl tålamodet ett ansikte på något sätt. Efter 2,5 timmar någonting så var inte färdig fortfarande. Så att det var väldigt intressant att se spelarnas samarbete i dessa former. Och sen så var det att laga käk på det, då skulle den här grillen tända. Så det går inte ens att beskriva hur dåligt det var. Alltså. Overkligt. Jag är kass, men jag var ändå överlägsen mycket bättre än de flesta. Så att, men jätteroligt. Och just alltså, man behöver inte hålla på med så mycket grejer. Bara det att man träffas och umgås under andra former och sådär. Så jättebra. Och killarna visar gott gry på alla sätt och vis.